Då är vi inne i februari månad och det är min absolut favoritmånad. Och framförallt en sån här dag när solen skiner och det snöar lite lätt. Och vi befinner oss på den högsta toppen i Lund tror jag. Det är Sankt Hans backa. Och vi ska åka pulka. Och det finns ett par saker som vi tänker på när det är en sån här kall och kylig dag. Och det är framförallt att hålla insulinet så nära kroppen som möjligt. Just för att vi vill inte att det ska frysa. Vi tänker också väldigt mycket på fingrar och tår, att de får inte lov att bli kalla på våra flickor, framförallt Nike. Detta är någonting jag även tjatar på min omgivning, att när ni har Nike eller när hon är på skolan så måste hon alltid ha på sina vantar och skorna får inte bli blöta. Jag tänker också väldigt mycket på kolhydrater. Det är ju så att vi försöker ju alltid att hålla så jämn blodsockernivå som möjligt. Och vi försöker ju efterlikna en frisk bukspottkörtel, vilket ibland vissa dagar är fullkomligt omöjligt. Men vi gör så gott vi kan. Men just såna här dagar så har jag alltid extra banan i fickan eller något extra sött. Och är det en lördag som det är idag så passar vi även på att slänga in lite extra lördagsgodis. För det är så att många höjer lite på ögonbrynet när vi säger att Nike får faktiskt lite lördagsgodis. Men det är så att hon är inte allergisk mot socker. Utan just när det är väldigt mycket fysisk aktivitet så passar det ganska bra att hon som vilken sexåring som helst får njuta av en liten påse godis. Så det brukar vi göra och det är oerhört uppskattat av henne. Nu när det är ganska mycket snö ute kan det vara gott att ibland ta en varm boll. Men de som har diabetes är det inte så bra för eftersom att de flesta O'boy har mycket socker. Men vi här hemma i familjen Nyman brukar göra en special O'boy. Först och främst tar du en kastrull och så är det mjölk och sen har du kakao och socker. Men du ska inte ha vanligt socker utan socker. Sen vispar du ihop allt. Sen till slutet vill man ha det lite fint så då brukar vi hälla i lite grädde. Ja, något skum. Och sen lite kakao på toppen. Och sen är den klar. Druvsocker, det är någonting vi har överallt i vårt hem. Och på sistone så måste jag säga att Nike börjar visa intresse för att själv ha druvsocker i sina fickor när hon går till skolan och hon har det i sin väska och överallt på sitt rum. Och jag måste säga att jag tycker det känns jättebra. Hon börjar komma in i en ny fas, hon blir lite större, hon börjar själv känna ett ansvar. Och sen framförallt så tror jag hon känner en trygghet. För att bli låg känns ju väldigt obehagligt som jag har förstått av andra som har beskrivit för mig. Och Nike själv beskriver det som obehagligt. Så jag tror hon känner en enorm trygghet att hon har det i fickan, hon kan själv ta det när hon vill. Och vad är det värsta som kan hända? Det är att hon bjuder sina kompisar. Spelar inte så jättestor roll. Och i hennes fall så är det ett enskilt högt värde. Så det är någonting jag absolut uppmuntrar att Nike själv börjar visa intresse. Och det är så här. Att när jag inte är med Nike så oroar jag mig för att hon ska bli låg och inte klara sig själv. Jag är rädd att det inte skulle vara någon kunnig på plats som skulle kunna hjälpa henne om hon behöver det. Jag behöver mina fröken varje dag i skolan. För jag kan inte ta hand om min diabetes själv att jag för liten för det. Precis som Nike säger så är hon alldeles för liten för att klara av detta. Hon kan inte klockan eller räkna kolhydrater. Hon skulle själv aldrig avbryta sin lek för att gå och mäta sig. Det ansvaret kan jag inte begära att hon ska ta. Hon är faktiskt bara 6 år gammal. När jag är låg så känns det lite bränd. Jag är under huvudet och under benet. Och jag säger att jag är hungrig till mamma eller pappa. Någonting som jag tycker är väldigt jobbigt på den här årstiden är vinterkräksjukan och vanliga maginfluensor som är ofta förekommande just den här årstiden. Det är så att det är extra besvärligt att åka på en rejäl influensa eller maginfluensa om man har diabetes. När man har feber så stiger blodsockret eftersom infektionen i sig är en stress för kroppen och då behöver man öka insulindoserna även om man inte äter mer. Har man däremot en magsjuka så måste man minska insulindoserna oftast redan innan sjukdomen har brutit ut och även en tid efteråt. Det första vi gör om Nike kräker är att utesluta att hon inte har insulinbrist, det vill säga ketoacidos, som är ett mycket allvarligt tillstånd. Med hjälp av en mätare så kontrollerar vi om Nike har just ketoner. För det är så att all magsjuka ska betraktas som en ketoacidos tills dess att motsatsen är bevisad. Om Nike då har fått just maginfluensa eller vinterkräksjuka så innebär det att det blir dygnet runt vak för oss.
Vi ger insulin för att sänka blodsockret, men vid magsjuka så sjunker blodsockret till skillnad från andra infektioner. I detta läge så är det väldigt svårt att ge insulin om ni inte vill äta och kanske redan är låg. Och som ni alla vet så när man är magsjuk så har man ingen vidare aptit, och hos en frisk person så är det helt okej att inte äta på ett tag. Men för någon med diabetes så kan det leda till en akut situation, och det kan vara så att man behöver åka till sjukhus för att få hjälp att få vätska och insulin i form av dropp. Det är även så att man kan få ketoner i blodet som beror på att man svälter i samband med magsjuka. Detta kallas för svältketoner, och de i sig är egentligen inte farliga. Det är ett tecken på att man behöver äta. Det är viktigt att komma ihåg att man aldrig kan upphöra att ge insulin. Även om varje spruta vi ger henne när hon är magsjuk gör oss själva oro att det ska leda till en allvarlig känning. Så att vi uppmanar alltid vår omgivning, är ni sjuka, håll er borta. Det är 48 timmars regeln som gäller. Vi uppmanar även på skola och på dagis, förskolor, att har man syskon som är sjuka, stanna hemma. För oss så blir det så mycket mer än bara en vanlig magsjuka när Nike blir sjuk. Nästa gång så ses vi i taggan. Hej då!